Vi söker en pre-sale till Sharp Business System Sverige, Umeå. Hej på dig, det här är nyheter från VK. Idag påbörjades på allvar ombyggnationen av Vasaplan i Umeå. Något som innebär stora förändringar för kollektivtrafiken. Vasaplan kommer att hålla stängd till den 2 oktober. Och hållplatserna har istället flyttats till olika delar av centrumfyrkanten. Något som skapat förvirring. Ja, vi är så tidigt inne i det här så att det är svårt att utvärdera hur pass det blir. Men den här gatan är ju avstängd nu för genomfartstrafik, så att det är ju en bussgata. Men jag ser att det är lite bilar som kör förbi ändå liksom. Ja, vi är så färska i det här än så att ju längre tiden går så tror jag vi får bort bilarna också. Nu är det högtryck på återvinningscentralerna i Umeå. Där både ris som kommer på släpen tillsammans med bråte och trasiga möbler efter upprensningar i garage och stugor. Och just lördagar är enligt Vakin den mest hektiska dagen då kunderna kan få köa länge. Tips på hur du kortar din tid på återvinningscentralen får du i inslaget. Sveriges skiddrottning Charlotte Kalla befinner sig just nu i Saxnäs. VKs reporter Marcus Isaksson träffade henne idag där hon berättade om det svåra beslutet att återigen nobba landslaget och om sin satsning inför den kommande säsongen. Det var allt jag hade i dagens sändning. Titta gärna imorgon.